eSIM-251 är en flexibel larmsändare för sms med en utgång. Häng med, ska jag berätta mer. eSIM-251, det är en flexibel larmsändare som kan skicka sms till upp till 5 användare. Den har 5 ingångar och den har en utgång. Utgången, den har ett mindre relä så du kan styra mindre laster. Du kan också koppla den till ett externt relä och styra större laster. Till exempel om du vill styra värmen i ett hus eller styra en pump eller någon annan anläggning. eSIM-251, den finns i 3 utföranden som jag har framför mig här. Det finns en IP66-klassad kapsling. Det finns en som monteras på din skena. Och det finns i kretskortsformat om du vill bygga in den i din lösning. eSIM-251, den har på toppen en USB-anslutning och SMA-kontakt för anslutning utav en yttre antenn. Och en antenn medföljer i paketet. Bredvid USB-kontakten installerar man SIM-kortet. Och när man installerar SIM-kortet är det viktigt att tänka på att PIN-koden måste vara avslagen. Alla anslutningar utav de elektriska signalerna, de sker i botten utav enheten. Vill man underlätta installation, då kan man ta av kapslingens lock. Då är det lättare att komma åt enhetens skruvplinsanslutning. eSIM-251 är en flexibel och användbar produkt och den finns i olika utföranden och passar för olika typer av applikationer. Du kan programmera eSIM-251 på 3 sätt. Antingen via ett konfigurationsprogram där du kan konfigurera det via USB-kontakten eller via GPRS, alternativt från en mobiltelefon där du kan programmera den via SMS. Konfigurera via GPRS, det har vi beskrivit i en annan instruktionsvideo. Så i det här fallet så tänkte vi berätta hur du går tillväga när du konfigurerar den via SMS. Det första du ska göra är att ställa in enhetens språk. Du tar fram den telefon som ska vara en av de 5 användarna och skickar ett kommando som består av EN som ställer in produkten med engelska som språk. Steg nummer 2 är att ange ett nytt lösenord. Som default så levereras den här med lösenordet 0000. Du måste ställa in ett nytt lösenord och i vårt exempel kommer vi använda lösenordet 1234. Du skickar det gamla lösenordet 0000 mellanslag PSW mellanslag 1234 via SMS till enheten. Nu ställt in det nya lösenordet som är 1234. Det tredje steget du behöver ta innan du kan idriftsätta enheten är att lägga in en masteranvändare. Och det gör du genom att skicka din kod 1234 mellanslag NR1 kolon och sen telefonnumret med landsnummer först och utan inledande nolla i telefonnumret. Vill du lägga till fler användare, då byter du ut ettan i exemplet mot 2, 3, 4 eller 5 beroende på vilken användare du vill lägga in. När du väl har installerat enheten på den plats där den ska sitta så måste du ställa in datum och tid. Det gör du genom att skicka 1234 mellanslag år med 4 siffror, punkt månad med 2 siffror, punkt dag med 2 siffror. Följt av mellanslag, timmar med 2 siffror, kolon minuter med 2 siffror. Som nästa steg ska du ställa in enheten att skicka statusmeddelanden. Den gör det som default. Vi rekommenderar att du låter den göra det, men ange gärna tidsintervall som passar dig. Det här gör du genom att skicka 1234 mellanslag info kolon och här anger du med 2 siffror hur många dagar det ska förlöpa mellan varje sms. Skriver du 07 så blir det en vecka. Och sen skriver du punkt och så anger du med 2 siffror det klockslag när du vill att smset ska skickas. Så om du skickar 1234 mellanslag info kolon 07.11 då kommer du få sms var 7:e dag klockan 11. eSIM-251 är en flexibel användbar enhet. På vår hemsida så berättar vi mer om hur du konfigurerar enheten, om hur du ansluter externa reläer. Titta där så hittar du mer information. Tack för att du lyssnade.